Hej, jag heter Anton Liman. Jag är ambassadör för Hjärnkoll Skåne. Och jag tänkte prata lite kring hur det är att vara förälder till en pojke med ADHD. Och för att inte hänga ut honom för mycket så tänkte jag inte snacka så mycket om problematiken kring diagnosen i sig. Jag utgår från att alla som har barn med diagnoser redan vet hur besvärligt det kan vara. Utan jag tänkte istället försöka prata lite kring hur jag har förhållit mig till det. Och om jag tänker tillbaka till när han var riktigt liten, innan vi hade fått en diagnos. Och förhållningssättet både jag och hans mamma hade till problemen som vi kunde se. Och det var saker som hamnade i bråk med barn på dagis. Och kunde inte vara med på samlingarna och sådana saker. Och jag tror att vi hade en reaktion som, jag vet inte, men jag kan tänka mig att många föräldrar har. Man blir lite desperat, man blir lite arg. Och förmodligen handskas med situationen på helt fel sätt. När han vägrade följa med om vi skulle gå någonstans. Så blev det liksom att jag drog han i armen och liksom, kom nu! Och förmodligen bara förvärrade situationen. När han till slut fick sin diagnos, vid ungefär 6 års ålder tror jag. Så hade jag, för mig var det jätteskönt att han fick en diagnos. För det kändes lite som att det sattes en nål på kartan och det fanns någonting att förhålla sig till. Framförallt så fanns det någonting att läsa på. Och lite av en slump så råkade jag se på Kunskapskanalen. För jag minns att de hade under ett helt år så hade de en rad olika föreläsningar och seminarium och liknande. Och jag tror att temat hette Den lärande hjärnan. Och en dag när tvn bara stod på så dök det upp en föreläsnings... Ja, det var väl en serie, för jag tror att det var i 4 delar, av en kanadensisk barnpsykolog som heter Gordon Nofelt. Och den föreläsningsserien hette, om jag minns rätt, Så fungerar uppmärksamhet. Och han pratar i 4 timmar, eller vad det nu var, i stort sett om hur dels hur uppmärksamhet och pannloben och allt sånt där funkar hos alla barn, men framförallt hur det funkar när man har diagnoser. Och jag minns att efter jag hade sett den, då trillade det ner en rad poletter liksom, i förhållande till vad det var som var besvärligt med min sons diagnos. Och jag minns också att även om det var skönt att se den föreläsningen, för att jag fick lite information om hur min pojk fungerar. Och det gjorde det lättare att inte hålla honom ansvarig för det. Men jag minns också att det gav mig en hel del ångest. För att jag förstod hur mycket fel jag hade gjort tidigare. Och jag tror att det största problemet för både mig och honom i förhållande till hans diagnos inte var diagnosen i sig och problemen som det skapade åt honom. Utan det var hur jag reagerade på de problemen. Jag har någon uppfattning om att diagnoserna blir värre, eller symptomen blir värre. När barnen vistas i en otrygg miljö. Och min reaktion när jag inte visste bättre var att skapa en ännu otryggare miljö. Så jag stressade upp mig på morgonen när han inte ville klä på sig. Och det faktum att jag stressade upp mig ledde till att jag blev arg och vansinnig på honom. För att i min värld så hade vi ju tid att passa och vi behövde ta oss dit vi skulle ta oss. Och det var det viktigaste. Men i hans värld visade jag att det viktigaste var ju bara alltså, att få känna sig trygg i den omställningen. Det funkade egentligen aldrig bra när vi skulle ta oss från A till B. Det blev alltid det spelade ingen roll vad vi skulle ta oss från och till. Utan jag minns att det var alltid en reaktion när någonting skulle avbrytas för att ge sig in i något annat. Och jag lärde mig med tiden, så lärde mig att förstå lite hur det där funkade och insåg att det är ju upp till mig att göra det möjligt för honom att till exempel då på morgnarna få på sig kläderna och komma iväg i tid. Men ganska länge så höll jag på att stånga huvudet mot väggen och bara tänkte att vad fan är det för fel? Varför klarar den inte av att gå upp och klä på sig och göra som jag säger? Och gärna sådär försökte förklara det för honom rationellt. Liksom, att vi har en tid att passa och om vi kommer för sent händer det här och det här. Och ju mer jag stressade upp mig och hetsade upp mig över att vi inte skulle komma iväg i tid,
ju värre blev ju hans reaktion. Jag har starkt minne av så här vintermånader när det är mycket ytterkläder som ska på och sånt. Och svetten bara rann liksom. Man stod i hallen och försökte få på honom alla skor och byxor och jackor och allt vad nu var. Så när jag väl började förstå att det var jag som var problemet, mer än hans diagnos, det var först då egentligen som jag började hitta lite lösningar på de praktiska problemen. Att gå upp tidigare och att vara förberedd, att ha lagt fram kläderna innan, att räkna med i tidsberäkningen förseningarna som kommer uppstå till följd av att han inte ville. Det var ju när han var riktigt liten. När han blev äldre sen och började i skolan så blev det helt andra saker som jag oroade mig för. Inte minst det sociala sammanhanget i skolan och gentemot andra barn och lärare och sådana saker. Jag minns att jag oroade mig enormt mycket över hur han skulle klara sig socialt. Och det har gjort mig till en ganska hård förälder i det avseendet att jag har alltid tänkt det är nog bättre att jag är den som förklarar för honom vad som förväntas av honom än att världen gör det den hårda vägen så att säga. Sen är det också om jag försöker dela upp våran tid tillsammans i två tidsepoker. Så är det en period i hans liv där jag inte mådde speciellt bra. För att jag gick igenom en utmattning och var kraftigt överarbetad. Och den andra perioden är sen jag gjorde någonting åt det. Och min bedömning är ju att hans ADHD-problematik har stått väldigt starkt i relation till hur jag har mått. Jag tror inte att det har haft så mycket egentligen att göra med honom. Utan de perioden i livet där jag hade det tufft och var stressad hela tiden och inte förmådde att erbjuda honom en lugn och trygg tillvaro. Då var hans ADHD off the charts. Och det var först när jag började må bättre och läka och lugna mig som hans diagnos blev hanterbar. För honom själv och för mig. Sen de tillfällen i livet där det har varit stora omställningar för honom, vilket till exempel har varit hoppet från dagis till skola och sen några år senare en omfattande flytt och börja en ny skola. Då har liksom problematiken blossat upp igen. Och när det skedde mellan dagis och skola så var inte jag så medveten om vad orsakerna var. Jag skyllde nog mest på honom och på skolan. Men andra gången det hände, han var lite äldre och vi flyttade. Och jag var betydligt mer påläst på hur den här diagnosen fungerar. Då kunde jag se mycket tydligare att det var min oförmåga att skapa en trygg tillvaro för honom här hemma. Som gjorde att han hade svårt med omställningen i en ny skola. Att han kände sig otrygg där också. Och jag tror att även om det är lätt att titta tillbaks och peka ut exempel på när det praktiskt var jobbigt att handskas med ett barn med diagnos, så är det egentligen min uppfattning idag är att det är inte de praktiska bitarna som är problemet, utan det har varit uteslutande min egen förmåga att handskas med dem. Och idag, dels för att han är äldre och han håller på att växa ur sin diagnos tror jag, men framförallt så har vi har en bra jargong här hemma. Han är trygg i sitt hem. Och han är inte längre rädd och orolig att jag ska flyga i taket för någonting som han har gjort fel. Jag ser fortfarande tendenser till att han kan vara lite osäker hur att bete sig runt mig. Därför att jag har blivit arg för saker tidigare som det egentligen inte... Det fanns ingen koppling mellan min ilska och vad det nu var han hade gjort så att säga. Utan det handlade mer om mitt sinnestillstånd. Och ju mer jag klarar av att lägga band på mig själv och inte låta mitt temperament styras för mycket av interna processer så att säga. Ju tryggare blir ju han i vart han har mig, tror jag.
det finns en rad exempel på situationer där han inte ens har vågat fråga mig om någonting. Därför att han vet inte om jag kommer bli arg bara för att han har frågat. Eller om jag kommer vara på gott humör. Och bara, ja, det är klart. Det där går bra. Så det känns nästan lite som att... Plus, i många år så gav jag mig själv ganska mycket ångest över att ha varit en bidragande orsak till hans diagnos. För jag minns att när jag började förstå hur mycket av symptomen av diagnosen som stod i relation till tryggheten han upplevde, så kände jag ju att det är ju jag, eller vi då, som föräldrar som har skapat den tryggheten. Det började redan med när vi separerade när han var bara 2 år gammal. Och det var inte långt därefter vi började se symptomen av det som sen blev en diagnos. Och det var också, på ett sätt, så hade han under i stort sett hela sin uppväxt sin tryggaste punkt hos mig, trots alla mina brister. Och när jag vid ett tillfälle när han var rätt ung, på grund av mitt arbete, behövde spendera nästan 6 månader ifrån honom. Inte helt, men vi sågs så där ibland på helgerna i 6 månader. Och det var då det började skena iväg på dagis. Och det var då föreståndaren på dagis började prata om att det kanske kunde finnas en diagnos här. Och vad jag har kommit att tro i efterhand är att jag tror att det var det faktum att jag försvann ur hans liv som hans trygga punkt, hans trygga bas. Det var det som gjorde att han fick alla de komplikationerna. Sen så lyckades jag dumt som jag upprepade det några år senare. Jag flyttade. Han flyttade sen med mig. Men jag var tvungen att flytta före. Och då hände samma sak igen. Då blossade det upp igen. Och nu då, lite med facit i hand så att säga. Nu är det nästan inga symptom kvar alls av diagnosen. Och visst, han har blivit äldre. Det är nog en orsak. Men jag tror att den allra största orsaken är att det är länge sedan han blev sviken. Och det är länge sedan han var otrygg hemma. Och jag menar, det verkar som att det behövs inte så mycket för att skaka om systemet hos ett barn som har diagnos. Och jag kan ju bara tänka mig hur det kommer bli sen när han ska ut i arbetslivet och sådär. Och han kommer vara i massa olika situationer och sammanhang där det inte finns... Där det inte finns kanske alls någon förståelse för hur ADHD fungerar. Eller någon tolerans gentemot symptomen. Skolan till exempel, för nu har han gått i 2 olika skolor. Han är inne på sin 3:e nu, för han har precis börjat högstadie. Men låg- och mellanstadie gick han i 2 olika skolor. Och i den ena skolan så var de fantastiska på att handskas med hans diagnos. Han fick resurs. Han fick sitta i ett enskilt rum när han tappade koncentrationen. De köpte till och med in en sån här blyväst åt honom. Jag vet inte hur mycket den användes, men den användes. Och sen så flyttade vi och han hamnade i en annan skola där det verkade som att de inte alls hade någon kunskap eller förståelse kring hans diagnos. Utan där var lösningen hela tiden att slänga ut den i klassrummet eller skälla ut den och sådär. Lite som det var när jag gick i skolan. Så min bedömning har blivit mer och mer förstärkt i att det är vi vuxna runt omkring barnen som har diagnoser som bär ansvaret för hur illa deras diagnoser är. Och är det riktigt illa så är det någonting vi gör fel. För att vi lyckas inte skapa den tryggheten som barnen behöver. Och när det blir otryggt, som till exempel när man har stressade föräldrar som är arga hela tiden, då är min bedömning att då blir barnen som små såna här skärrade små djur. Liksom, som en, sån här, en liten gnagare när det kommer ett stort rovdjur till exempel. De blir helt, hjärtat bara slår och det blir panik. Och i den paniken så klarar de inte av att styra över sina beteenden. Och det är väldigt lätt som förälder att reagera negativt på de beteendena. Och ofta som förälder också upplever jag att man uttrycker sin förtvivlan kommer ut som ilska istället. Vilket givetvis är det sämsta sättet att kommunicera sin oro. Jag
Tanken är att inte hålla den här videon alldeles för lång. Så jag vet inte hur mycket mer jag ska utveckla min erfarenhet av ADHD-diagnosen. Men för att försöka sammanfatta lite. Det var som värst när jag inte fattade att jag hade en stark bidragande roll. Och det blev som bäst när jag fick ihop det. När jag tog hand om mitt eget skit. Då blev det jättemycket bättre för oss båda. Och med det så vill jag tacka för mig. Tack så mycket.